Passningen också. Här kommer Max Svensson mot Fällman. Skjuter. Ett bra skott som Osef Kallar kastar i mål. Han tappar in den. Max Svensson avslutar efter 21 minuters spel. Sabovic försöker med luring och det blir mål. Besart Sabovic gör mål från halva plan. Haugård. Kolla Goitom. Ja, den där passningen från Haugård är ju riktigt bra. Och Lukic missar bollen. Goitom hinner inte dit i tid. Jo, det gör han. Ja, som sagt, Otto Markler har gjort mål från det där straffområdet. Det är inte långt ifrån att Jakob Haugård gör det också. Långa bollen mot Wernblom. Och Marco Johansson ut och halkar. Det är tomt mål för Pontus Wernblom. Vad gör han med den? Han lägger den i mål! Pontus Wernblom kvitterar efter en tavla av Marco Johansson och Blåvitt är tillbaka. Besara vänder ut igen för Kolander som skickar in. Och där är Karjalainen med en tavla utav Lukas Jonsson. Men Karjalainen får göra första allsvenska målet och säkerligen. Har vi spelarna där också? Och Blažević missar! Blažević missar bollen och Djurgården reducerar med 17 minuter kvar att spela. Så är derbyt. I alla fall under Larsson undan, men inte särskilt många meter. Kommer ett avslut härifrån som går i mål. Norrköping tar ledningen efter 4 minuters spel. Baka till Elias Andersson. Oj, här har vi Lukas Jonsson i mål för Malmö. Vad är det som händer? Malmö kvitterar efter en jättebjudning från sig. Och här starvar Ali Keita och då bjuds ju AIK på läget och Goitom placerar in 2-0 AIK. Och det där ingripandet är inte Ali Keita nöjd med givetvis när bollen... Ser vi att det finns plats centralt där. Lurigt skott, riktigt lurigt. Ja, det är så lurigt så att det går i mål. Och det är återigen Muamer Tankovic